I guess so. Hey, oh, you dicks. Dale, Anna, the minis. Someone want to have some minis? Yes. Yo, see a bit. That's not a y'all say buff, yeah. I don't say y'all, you mate. Oh my god. All of me. And I fucking vapen! Max, gå in i Drasium och skriv det där. Vad sa du? Nej, jag säger. Kommer 5 minuter senare in. Är de i blåa bullen, eller? Ja, det var en trap där. Jag hittade den. Oh, look at that beautiful. Those speedos. Oh! Oh. Du hittade också den, Spasse! Nice. Får jag också testa? Ja, kör bara. Jävla hur dodgade, jävla snabb jag var det. Äpplig chomp i shoppen. Man får hjärtattack alltså. Jag har chocken i alla fall så jag kan hjälpa dig. Är de i ljuset eller? Hur det? Oh, det har typ gett upp. Jag dör han. Han gett upp på liv. Var ska vi ta vägen då? Nej, Minamo, oh my god. Lastig. Och så Heavy om du har det. Om vi skulle gjort skinnet på annat sätt. Ja, jag tror man hade kunnat göra det snyggare, men hur vet jag inte. Skinnet som svampar. Jag ser bygger där borta. Jag ser folk. Jag tänkte precis säga skinnet som swamps. Hur fick du skinnet? Det finns i shoppen, mannen. Vart är de? Där. Är det bra med dig, Swedish kommer Ninja? Kommer de mot mig om jag går upp här, eller? Eller kommer jag till dem? Nej, nej. De är ju 120. De pushar. De är ganska långt borta. Jag försöker komma in bakom dem då. Bra tips, Superkeva. Mycket bra tips. Jag går upp bakom dem på berget där. Flickar 28. Han som pushar. Fail. Ja, jag mördar inte så mycket. Det är höger i oss. Ja, jag vet. I know. Oh, det kommer till lag bakom dem. Oh my god. Är de två? Headshot en. Fint, en. Där uppe står en jävla kanin. Men. Jag skjuter mot kaninen. Boys, skjut mot dem här uppe. Vad gömmer sig? Han är så låg. Ja. Sorry för stila. Ja, det är länge. Han var bara jobbig. Ja. Skulle behöva lite hjälp. Han är kommit. Åh, oh, bara håll in knappen. Han är weak. Var är nere? Han är jättelag. Kaninen är jättelag. Knockar. Med två är med dig, Spasse. Jag behöver loot sen. Jag behöver några healing. Ja. Oh, nice. Jag har en camp. Om någon har typ bandage som man kan heala upp. Tror. Jag har ingen loot. Nej, jag har ingen bandage. Jag har en AR och en shotgun. Ja, men jag lägger ut camp här. Hur många bandage är det? Jag har 11. Ja, kom in då. Är det någon som har AR-skott? Är det någon som har material? Nej, material heller. Vad fan? AR-skott. Hur mycket AR? Bandage. Ja, yes, så mycket jag har. Men lägg ut Campfire för helvete. Det är i alla fall. Alltid kan du splitta. Nej, jag har lite material till någon. Om någon har... vill ha. Ja, tack. Jag vill, mamma.
Och det kan du inte dra en sån från Lucas igen. Du spelar med Lucas, jag ser det till mig. Bullen älskar det ordet. Va? Det är ordet du brukar säga med Lucas, nu spelar man hela tiden. Nej, men sluta. Mamma mia. Mamma mia. Dali! Jag ser skiten av mig. Dali! Min mamma, jag har en bil här uppe någonstans. Kommer en bil här? De kör upp. Kommer. På berget. Vad fan är du, jag studerar? Ja, det här borta. Ja, yeah, de går upp på berget. Jag är fan i Bangladesh nu alltså. De är ju inte bra. Nej. Nej, ge mig looten, jas, jas. Jag har ju inte heller dem. Din gamla häst. Jag har fan ingenting här. Tar du en shotgun-skott om du... Jävlar, härligt! Jag behöver heavy, jag behöver heavy. Det kan jag droppa. Han gör det. Det är fan guld, det är RPG, blå hunting, mamma gitta. Ja, de är West. Annars är den Dusty. Jag har jättemycket heal till nu också egentligen. E eller? Fuck heal. West. Ja, men de är nere i Dusty eller uppe? Nej, andra sidan. Vad är andra sidan? Andra sidan Dusty, uppe. Uppe, för det jag ville. Jävlar vad arg, bullen. Ja, men då kan jag vilja på här uppe. För lilla burst, jag kanske skulle byta. Men ja, vi kör det. Jag kommer. Har ni mycket ammo nu eller? Jag har inte ammo till något typ eller? Jag överlever i alla fall. Blå pump vill jag ta. Jag vinner 30 år i alla fall så. Nu har jag 2 shotgun. Sluta skrika Dalle. Oh, hello freedom. Tack så mycket. Jag vill inte ha blå pump. Jag vill ha blå attack istället. Jag har 2 minus. Kan vara någon typ southwest. Så nästan ut så. Ja, jag ser dem. De kommer mot oss här från southwest. 2 stycken ser jag i alla fall. Och de är 3. 4 är de, 4 stycken. Kolla west up ser de. Och de går på mig alla 4 alltså. Jag ser. Jag är bakom dig, Han är låg, en. Han kommer bara stå med jävla sån. Ja, ja. Precis. En till knockout. Han är här. Knockout. Han vässar. Nej, ord! Oh. Jävla, han hade 9 minus. Jävla. Someone want to have some minis? Yes. Jag har 3 minis. Har jag inte köpt battle pass? Här är minis till någon. Oj, det var 3. Det är folk borta 340 tycker jag. Dusty folk. Nere, ja, uppe. Ja, de du menar. Uppe. Han har kylde någonting där. Ja, precis. De bygger som fan där borta, men ser ut som. North typ. Ja, precis. Fenan är ryggen, det stämmer Kevin, det stämmer. Det lär ju sitta någon camper och gömma sig här inne i Dusty också. Tjena Leo. 100%. Eller några. Tack superkeva. Tjena okej. Det är lastbilen typ. Ja, jag hör dem, de är. De har låst in sig här inne med mig. Crap. Åh, herregud. Det är en haj. Hallå. Väldigt bra. Ja. En är över. De är fortfarande north någon. Ja. 5 pers kvar. Här uppe var de också. Oh, fight. Nej, det var en som sniper den bara. Han är SB, SW. En i S och en i W. Halloj! Oh, ett
Ett lag för mig. Nej, sista över mig, sista över mig, sista över mig. Tagga igen och snipa. Vad händer? Yes, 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 yes. Mycket bra spelat, boys. Så riktigt för KS är de sista, så är han precis. Yes, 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 yes. 6, 7, 5, 4.